Tjena, idag är det onsdag den 3 augusti. Det är alltså bara en falsk dag. Och Felisas mamma kom in för typ 10 minuter sedan och bara Ja, många leva. Det var jättegulligt. Vad fick du av mig igår, Felisa, i present? Jag fick en, vad heter det? En väska där det står Takida på. Och den där borta? Den sägs typ inte. Den där borta. Så jag är jätteglad. Jag blev jätteglad. Och nu ska vi snart upp och äta frukost och sen tycker vi... Sen kommer just någon, eller vad kommer just? Och sen ska vi äta tårta och sen ska jag öppna med en present i en video. Och sen ska vi väl... Ja, vi får se vad vi gör. Alltså, det här är min morgonröst om den där. Men stay tuned. Hej på er! Jag har inte filmat så mycket på morgonen, men det är för att jag inte har kunnat typ. Men vi fick i alla fall jättebra frukost. Du kanske hör när jag pratar. Här är 18-åringen. Och här är 19-åringen. Vi drack en smoothie, heter det smoothie? Ja, smoothie. Och så vet du, åt vi tårta. Och jag kände det är lite alkohol att filma där uppe i köket bara. Så, för hennes mamma var där, hon kanske inte vill att jag ska filma, jag vet inte. Men nu ska jag i alla fall öppna mina presenter och så det kommer komma en video med det också. Det är så kul för Felicia vet inte om att hennes kompisar kommer komma. Vi har gjort det som en överraskning för någon månad sedan. Så det ska bli sjukt kul att se hennes reaktion. Hon har ingen aning om det. Det ska bli asnice. Så att vi får se hur hon reagerar. Det ska bli sjukt kul att se. Hon kommer nu snart för 11 typ tror jag. Hur känner du? Den här överraskade min Felicia. Grattis ska du ha. Tack. Alltså mitt hjärta. Typ skakade. Du trodde mig. Alltså jag satt där inne och bara, de jobbar. Och Emelie bara, ja men det blir bra det här. Jag bara, ja. Hej. Åh, alltså jag är Chockad, ja. Jag får ju spara, jag köpte tyvärr ingen ram, men den får du gärna spara upp. Sluta nu! Sluta nu! Oh my god! Ska jag läsa nu eller? Nu är ingen här. Vi väntar på oss! Varför tror du att jag ska vlogga idag för? Men jag har ingen aning. Jag tänker väl att du brukar göra. Kolla fin bild. Och det här är alltså då Linnea heter hon. Så hon är där ute någonstans. Jag vet inte hur. Ska jag springa in och bara? Nej. Alltså du mamma, jag visste inte det här. Alltså det var jävligt bra att inte säga något i alla fall. Idag fyller hon 19 år. Det var väl därför jag skyndade med presentvideon. Jag tänkte Emelie bara, nej men hon har ingen koll. Emelie bara, åh jag är jätteglad. Alltså gud, jag vet inte vad jag ska säga. Victoria, vi lyckades i alla fall hålla det hela tiden. Alltså, jag bara, nej, det blir så jävla arg. Nu åker vi in en jävla stans, sa jag. Alltså gud. Dina kompisar, dina närmaste skulle väl aldrig missa din födelsedag. Men jag tänkte så här, jo men... Jag hade ju sagt det till dig för länge, länge sedan. Att jag ska vara med dig på din födelsedag. Och sen jag plötsligt säger att jag ska åka till Göteborg och du tror på det. Ja, men jag tror att jag var i Farsta när du frågade när jag var i tåget. Men vad skickar du för bild då? Den var gammal, jag har skickat den förr till dig. Du sa väl också att hon har skickat den. Ja, jag tänkte så här, hon har skickat den här samma film. Nej, men det är lugnt, det är nog samma ställning. Du vet filmen, såg du filmen på Kelly igår? Ja. Den var från igår. Mamma bara, men hallå, du, hon känner ju igen huset. Du måste ju skriva på helgen. Jag bara, I can't get it. Jag misstänkte det. Hon bara, nu är Victoria hemma. Jag bara, ja men du står ju från helgen. Hon bara, aha. Ja, för jag bara, vad fan liksom. Ska du öppna? Eller ska jag vänta tills alla kommer? Jag kan vänta. Alltså, gud vad varmt, det är helt lökigt. Det här fick jag bli nya, jättegulligt. Ska jag vänta eller ska jag öppna nu? Det får jag som du vill. Okej, okay. Jag tror jag väntar tills alla kommer. Kommer. Vi lyckades hålla det här tills hon fyllde år.
Vad har du fått, Felicia? Det är biblioteket. Nej. Jaha! Ja, jag bara, vad snäll, biblioteket. Oj, det var snällt. Ja, tack mamma. Vad då tycker jag behöver tjocka? Nej, men vi behöver alla träna. Ja, precis. Jag bara, det blir inte spegelvänt. Det är spegel, det blir spegelvänt. Jag bara, jag har alltid rätt nu. Men det var en jättefin bild. Och den på Instagram också. Jättefin. Tack. Okej, världens bästa Valida. Tack för att du finns i mitt... Nej men gud, jag kommer gråta. Jag börjar gråta, du är 18 nu. Du får gråta först. Jag är 18. Lars. Tack för att du finns i mitt liv. Jag vet inte vad jag ska göra utan dig. Du är den enda som gör mig glad när jag är ledsen. Det är dig jag har de roligaste knäppaste minnena. Jag älskar dig lika mycket som Takin. Oj. Vi då sitter så här, det är jättemycket. No sisters, no blood. No sisters by blood, but sister by heart. Men gud, I will love it. Tack så jättemycket. Det var inte. Ja, det var ju charmig bild alltså. Jag vet inte, det är färdigt. Och så bara... Nej, tack så jättemycket. Den här kommer jag rama in. Det var inramning. Jättebra. Nästa kommer bli kändis. Ja! Åh, herregud. Alltså kan ni sätta er, jag blir nervös. Ja, vi sätter oss också. Jag blir skitnervös när ni står bara. Hänger det? Ja, skit. Jag tar bort den här sätten på pallen. Ni, vad fina! Du kan ha örhängen va? Alltså jag älskar örhängen. Bra. Alltså jag byter typ aldrig, men det är bra. Men jag gillar typ, jag gillar så här pluppar och så. Men, det var det jag tänkte på. Men det är bra. Jag gillar så här glitter och glamour också. Oh. Jajamän. Fint ska det vara. Jättebra. Så. Ja, det var mamma på städa. Jag bor hemma än så länge. Precis. Alltså gud vad så här fint. Det här måste jag spara. Är det en sån här, vad heter det? Korg som man har mat på? Men vänd på den. Vänd på den. Nej! Visa den, Felicia. Alltså jag kan inte spara engelska, men... Visa. Jag får lära mig. Good friends. Nej, vad gulligt. Så håller jag ihop nu, hörni. Absolut. Tack så jättemycket. Nu får du en till present, tänkte jag säga. Vi skulle ha väntat med min present, känner jag, men... Och då? Nej, men att du hade öppnat den nu istället. Ja, du hörde mig vaket i 0000. Ja, men jag vet inte vad det är liksom. Jag bara, hon satt med en ficklampa så här. Jag bara, jag lovar jag är vaken. Jag visste att du skulle bli ivrig, så jag kände bara, det är lika bra att hon får. Ja, men jag var skittrött. Mina ögon gick typ i kors. Det här var det här som jag fick. Perfekt, alltså jag gillar att spara på alla de här korten. Ja, men det är minnen. Det är minnen. Ja, ska jag öppna nu? Jag öppnar det här. Stort, vad gud. Det här är skitstort. Vem är det därifrån? Det här, vänta. Vad är det där för kort? Men Nej, det var inte det. Det var inte det. Är det här två olika? Okej. Okay. Vem är det från? Nej, det är inte det. Okej. Vilket stort paket. Det här är lite pussel. Ja. Sådär. Största paketet du har på din avsnitt. Jättefint. Tänk om det är en kanin i paketet. Nej! En till! I samlingen. Jajamän! Då kommer man vara va? Ja. Fast då lär du ha varit död här inne. Det är ingen luft. Sån här. Jo, det finns ett eget ventilationsaggregat. Nu är det bra. Så. Får jag typa mycket? Det är bra. Det lär inte vara någon djur här för då skulle jag ha gått ut. Här ser jag en katt. Jaha! Jag bara... Så man ser helt. Nej, det gör jag. Åh, det är så bra! Loppa! Det är mitt nya smeknamn, hörni. Så ni vet det. Okej. Okay. Ja, kul. Jajamän. Och Wikipik Fågelpik heter Victoria. Nej, vad gulligt! Läs högt. Jaha.
Riktiga vänner svåra att finna. Som tur är vet jag var du är. Jättegulligt. Oh my god. Du är en speciell person. Finns alltid där när jag behöver dig. Jag finns alltid där för dig. Gud, du har ett stor plats i mitt hjärta. Jag vill att du ska veta att jag älskar dig. Du har massor av glädje som du sprider. Många 2 år har gått och hoppas på många fler med dig, vid lilla loppa. Du är stark och du har massor av ork. Grattis fina loppa. Nu är du 18 och får bestämma själv. Du blir mindre, du får beställa på nät själv. Du får gå på krogen. Vad du får en toppen dag med nära och kära. Älskar dig. Vicky, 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 Vicky. Mamma, du städar sen. Gud, det ser ut som såhär sysch. Ja, sysch, varför? Nej, men kul, sysch. Ja, det är jag. Yes, yes. Ja, men det är såhär skitlång grej. Nej, men ännu mer. Nej, blanka nu var så. Jävlar! Åh! Skynda då, nu vart jag nyfiken. Nu vart jag också ner. Jag måste få upp den. Men dra bort papper. Vi får slita. På den här sidan. Det gick bra. Jo, det är en automat. Oh my god! Nej, jag det är mitt gym! Till gympasset! Jag har lite vatten. Vad är det? Åh, oh, det är såhär is. Man kan lägga is här. Ja, är det det? Vad är det? Du lägger frukter i. Så blir det fruktvatten. Jaha. Oh my god! Gud, vad smart. Gud, vad bra. Gud! Nu är jag klar. Det blev bra. Tack så mycket, Victoria. Ja, du är klar. Felicia, vad vart det med vattenflaskan? Ja, precis. Mamma, jag önskar att vilja lägga beslag på det gärna. Jag får titta lite på hur den ser ut. Felicia, spara den där lådan, den var fin. Ja, den här ska jag spara till syrsumman sen. Men ännu mer tidningspapper. Hur många tidningar läser ni för då? Hur kanske du kommer till papper för mitt jobb, för vi behöver. Eller inte nu, men sen efter allt. Behöver du en sax, Felicia? Nej, det går jättebra här. Jag letade faktiskt efter den, men jag hittade inte saxen. Har du inte tagit den i ditt rum, eller? Jag hade 5 saxar för dig, nu har vi inte någon. De är liksom, de fötter. De har jag tagit. Jag tror någon ligger i kaninboden. Du är ärlig i alla fall. Som och någon i min sminkbord. I min sminkbord, hör du, mamma? Det går bra det här. Det går bra nu. Ja, det går bra nu. Jag tror du behöver en sax till dig. Nej, det är lugnt. Nej, det är lugnt. Nu. Nu jäklar. Ännu mer. Nej, men tjenare, kompis. Jag gillar ju otrogen, så det är lugnt. Sorry, jag älskar att slå i paket. Jag vet, jag märker det. Men det är, man ser det här liksom. Ja, men det jag gillar att öppna paket. För att annars hade det gått för snabbt. Nej, men vad är det här? Vad är det papper? Toapapper. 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 Familjen, de har ingen tidning. Så spara det där nu när jag ska gå på toalett. Ja. Bandage. Oj, vad mycket jag tog. Nu ser du. Du bara... Kött, jag tänkte säga det här också nu. Det är också. Nej, men gud, sluta. Alltså, jag kommer typ. Nu ska jag läsa igenom bubbelplasten. Ja. Jag bara. Jaha. Och såna här gillar jag. Du vet väl om att du är för du är modigare än du är. Starkare än du tror. Klokare än du tror. Att vara stark är inte att springa fortast eller högst. Att vara stark är inte att veta att man vet. Min dyslexi kanske. Att vara stark är inte att veta bäst eller vara främst. Att vara stark är att acceptera livets villkor. Gud, jag får så här. Att vara stark är att tänka om när livet inte blir som planerat. Att vara stark är att se möjligheter i den som... I den som verkar möjligt. Att kämpa trots motvind. Låta den
bli till en utmaning. Behåll människor i ditt liv som du verkligen älskar, motiverar, uppmuntrar dig, inspirerar, stärker dig och gör dig glad. Om du har människor som inte gör något av dig, låt det vara, låt dem vara. Åh, gulligt! Kommer du förbi? Ja, det jag springer. Tack så mycket! Jag var på mina då, om du är klar, antar jag. Eller? Så? Jag tror det. Eller vad är det? Det var kvitto till. Ja, det var kvitto. Kan du filma mer? Ja, det är det. Eller ja. Ja, det är det du säger. Filma. Det här fick jag av Linnea. Och även en sån här. Ska nu ska Emelie öppna sitt där. Nu ska vi se. Du. Nu zoomar du in på Emelie. From me to you. Ah, jag trodde det var en fan, men det var en annan språk. Oh my god. Åh, presentkort på H&M. Cool. Så är det sånt här brev också, vilket du kanske såg. Men vad ligger där? Var mitt kort? Så ser kortet ut så här. Det ska inte kasta. Gäst på födelsedagen, Emelie. Jag önskar Linnea. Tack. Varsågod. Hallå, hallå, hey. Kommer ska jag planta? Städfirman är här. Det är så här då, Felicia. Jag... Men den är inte inslagen. Nej. Vänta. Jag bara... Så. Okej, ska jag... Vänd, du ska vänta på den. Åh, nej, åh. Åh. Oj, vad fint. Det är skitad! Oh my god. Wow. Oh my, oh my, oh my. Kolla vad fin bild. Att du hann med det där då, Jessica. Det är tomma då. Oh my god, kolla vad hon fick. Jag är mållös typ. Gud vad fint. Herregud. Jag är ingen med enda jävla bild, kan jag säga. Jag tänkte så här, har du någon bild på mig? Och det är bara, ja, det har jag någon som var. Vem är det? Det är en Takida kille. Det är sångaren i Takida. Ja. Wow. Som är våran. Alltså, nej, wow. Det här är helt galet. Det är, gud, alltså, gud vad fint gjort. Herregud. Här ska du firas. Stort krans på 18-årsdag. Idag ska du få en dag du alltid kommer att minnas. Puss och kram. Jessie. Gullig. Nej, det där var riktigt högtigt alltså. Ja, det är helt kul. Väldigt högtigt gjort. Oh my god. Alltså nu är det så här. Alltså jag inte var jättefin. Den här tycker jag var skitfin. Det är någon skylt där också. Nu ska jag inte dra sönder den här för då kommer jag. Vet någon vilket datum det är? Nu sitter vi här vid bordet igen och ska äta. Vi har varit på en liten rumtour för Linnea visste inte hur det såg ut här. Så att... Alltså jag måste prova. Nu har vi precis ätit och här är Felicias fina tårta. Grattis Felicia, 18 år står det. Hur känns det vart då? Vad händer? Jag och Emelie, vi är lika bruna. Nej, jag är mycket brun. Har du sett min bränna? Nu har vi precis ätit tårta. Oj, jäklar! Shit! Jag har fortfarande ont. Ja, lite. Det måste ju fan vara typ en brännskada ju. Och snart så ska vi hitta på massa roligheter. Jag har sett min första dag efter. Så stay tuned. Jag är lika röd som den vattenkannan tror jag. Hej! Ja, nu. Okej, hej allihopa. Hej, här är Liria. Nej, gud, jag vill inte vara med. Hej. Vi har en jävla galen granne. En granne. Som håller på. Där borta. Han vill typ slå sönder mig. Men vi hörs. Hejdå. Nu börjar alla bli klara. Och så ska vi åka. Jag har ju bytt tabletter nu med mitt hår. Jag vet inte vart vi ska åka då. Och titta. Nej, jag har ingen aning. Ser du något nu? Nu ska Felicia få roligt. Tittar du nu eller blundar du medvetet? Jag måste få den här bra. Nej. Det går ingen bild. Nej, det är inte längre. Fyra gånger det typ. Ja, det är det. Det var ju faktiskt mycket längre. Lite jag är ledsen, men det fanns faktiskt ingen parkering längre. Nej, det orkar jag se.
Alltså mitt hjärta slår typ 100. Det tror jag ni ser vad det är. Jag tycker fan du är skitduktig för lite. Och så är det talans. Hör du vad mycket roligt Hur känns det att vara här? Fy fan, så var kul! Alltså, jag är helt... Det här gjorde vi bra! Yes! Teamwork! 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 Och nu ska vi åka... Yes! Jag vet att man inte syns här! Karusellä! Eller ja, det är två valfria år på den här. Nu ska vi åka denna. Hej, nu är det dagen efter den 4 augusti. Och det finns fler filer än så här och det sker, men det är så att när jag la in dem och de laddades klart så stod det en grå bild om filen, vilket menas att de inte går att redigera, att de är typ trasig slash felaktiga. Så att de gick inte att redigera in eller redigera. Och de var typ de bästa, för det var ju fem kampprogram som jag hade ordnat till henne. Så att de kommer lite tyvärr inte se. Så att jag känner att jag berättar det för att jag vet om det. Så att de inte känner bara, jag fick inte se någon nu det. Så att, jag var på grann alla fem fram. Och jag håller på säten. Och sen så åt vi innan någon. Sen var vi fem kamp igen och det var jättekul att ha fem kamp. Vi har aldrig gjort det förut. Sen åkte vi även några karuseller som vi såg. Vi åkte flugan i matten så att vi ville att vi fick fall. Och så åkte vi... Och det var jättekul. Jag åkte blåtåget förut så det var inte så jätteläskigt. Men vi trodde det fastfallet. Så att... Du gjorde det en tag. Ja, jo. Och sen så hoppade vi in i bilen igen och åkte till krogen. Och på vägen till krogen så, eller i bilen på krogen, filmade jag en video där jag sa att jag, om inte jag fick vara med att komma hem. Så, eller om det inte blir någon mer video, eller om jag inte filmar någon mer, helt rätt och sagt. Så avsnittet var den här, som jag sa i videon, som inte vi kan komma upp här. Och det var ganska bra till den videon, därför att jag mådde inte så bra i slutet. Därför att innan vi ska åka hem från krogen så fick jag, alltså jag fick väl så mycket grann under en halvtimme. Nej, jag fick mig grann på vägen hem. Det fick jag. Och vad tror ni hände när jag kom hem och lagt mig i sängen? Och sen när? Jo, jag sa att det var styr. Jag var inte på toaletten. Och vad hände då? Jo, det var inte så färdigt. Så att jag... Jag kan inte gå in mer på detaljer. Nej. Så det var den dagen i alla fall. Men jag hoppas att ni var nöjda med vloggen. Trots att många filer, väl någon fem filer som inte gick att hänga. Men det kommer upp en ny vlogg imorgon. Eller alltså jag ska filma en ny vlogg imorgon. För vi ska på min skavset och kolla på Tequila. Och mina bergen. Och lite på Petter säkert också. Sen kommer det även upp en av mina tjänster på 2016 video imorgon. Jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen som inte var så jättebra men hyfsat bra. Så hörs vi i nästa och kommer upp på lördag. Ha det gött, hej då.